Det är kommunfullmäktige sammanträde i Karlskrona och då är det inte ovanligt att det ser ut så här. Samtidigt som någon talar så delar andra politiker tiden tillsammans med sin egen telefon, sin läsplatta eller sin dator. Jag tycker att det är ganska respektlöst. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man är i stunden, att man lyssnar på den som talar. Det känns som att vi politiker som ändå sitter där betalda för att vi sitter där. När du var uppe och diskuterade det här för en stund sen här, var det någon som lyssnade på dig då? Ja, jag såg att de lyssnade för det var många som log. En del nickade väldigt medhållande, en del satt och skakade på huvudet och tänkte att hon är från stenåldern. Så att ja, de lyssnade. Mm. Hon har tröttnat på att politikerna i många fall ägnar mer uppmärksamhet åt sociala medier som Facebook och Twitter än åt den som för stunden har ordet. Och värst är det, tycker hon, när tjänstemän bjuds in för redovisning utan att någon lyssnar. Jag sitter ofta på sammanträden och möten där tjänstemän kommer förberedda med ett anförande. Och då sitter väldigt många politiker med sina telefoner eller sina plattor och gör någonting annat, tänker jag då, istället för att lyssna. Det Karin Månsson nu efterlyser är en allmän skärpning, för hon tror inte på förbud. Men hon är inte ensam om att reagera. Man märker ju liksom när någon sitter och rent nöjesurfar. För om man höjer rösten lite eller kör något annat retoriskt knep så höjer de alltid på blicken. Så man kan ju märka ganska så tydligt om någon inte är med eller är med i det, på det man säger. Har det funnits någon situation där du har känt att det nästan har varit läge att reagera själv? Nej, det har det inte gjort. Inte under själva sammanträdet. Men däremot efteråt när man kommer hem och slår på Facebook så upptäcker man ju att någon har ju naturligtvis lagt ner mycket tid på att kommentera efterhand. Då kanske man upptäcker att aha, det kanske var någon lite grann tillfälle man brast i uppmärksamheten. Frågan är inte alldeles enkel. I en tid då politiken snart är en del av det papperslösa samhället så förvaras handlingarna digitalt. Telefonen och datorn blir då ett arbetsredskap. Och det finns också de som tycker att det är en politikers skyldighet att snabbt vara synlig gentemot medborgarna. Är det något väldigt viktigt, som principiellt viktigt, man håller på med olika politiska saker, så händer det att jag twittrar absolut. Eller skriver anföranden eller små korta saker på Facebook för att informera medborgarna om vad som håller på här inne. Jag twittrar ofta från fullmäktigesammanträdena, men jag gör det av den anledningen för att jag tycker det är viktigt att kanalisera ut till folket vad som händer, vad som sägs och så vidare. Så att det är ett sätt för mig att sprida mina åsikter ett steg längre.